Nu ska vi reagera på In Flames med låten Meet You Maker. Och vi ser musikvideo. Får se vad det är för något. Ingen aning. Häftig. Effekten mot gruppnamnet. Rock. Häftigt med rock. Otroligt. Den här gröna röken ungefär. Jag tror inte jag hört The Flames förut. Det kanske jag har gjort. Att jag inte vet om det. Häftigt så här instrumenten med basen. Det här var otroligt bra låt, väldigt så här rockigt. Häftigt. Det här var riktigt rocky, häftig låt med de här grönröka effekterna och spelningarna. Man blev att man blev lite rockig själv och sen att man blev bra låt och häftigt gjort med när man spelade bara. Så det var, blev nästan som riktigt, riktigt bra låt. Så det var bra jobbat och väldigt så här häftigt riffen och stilen av låten, så att ja, väldigt rock and roll.